Vi kommer att be tillsammans Marie Sjusnäckors krona och den uppstod från Servitorden, en orden som grundades på 1200-talet, Marie Tjänares orden. Och de bestämde vid ett generalkapitel 1646 att göra en enhetlig bön som ärade Guds modersmärkor. Och denna rosenkrans har blivit en av de mest älskade i den katolska kristenheten allt sedan dess. Så jämte den vanliga Jungfru Marias rosenkrans, birgittinska rosenkransen, den franciskanska, så är denna den mest kända och älskade. Och det förstår man också av att vilken katolsk affärbokhandel man går till i Sydeuropa, så hittar man alltid en sån här, oftast brunfärgad, men också röd som jag har här. Låt oss nu be den att vi ärar Nordens smärtor och samtidigt får del av det löfte som hon tycks ha gett till en flicka, Marie Claire, i Afrika år 1982. Hon sa, den som ber den här verkligen tror, den ska få hjälp att få sann ånger över alla synder. Vi vet att sann ånger är mycket, mycket stor nåd. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Fader vår, som är i himlen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja, så som i himlen, så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som att vi förlåta den oskyldiga är. Och led oss inte i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och i evigheters evighet. Amen. Och tillsammans blir vi offerbön. Min Gud, jag offrar dig denna smärtornas krona till din större ära, till ära för din heliga moder. Jag vill meditera över O Maria, jag ber dig för de tårar som du har fällt vid det tillfällen. Utverka den sanna ånger för våra synder mot mig och mot alla syndare. Låt mig och alla syndare få den sanna ånger över våra synder. Låt mig och alla syndare få den sanna ånger över våra synder. Låt mig och alla syndare och den sanna ånden över våra synder. Vi ber denna rosenkrans i tacksamhet för allt gott som du har gjort för oss när du gav oss frälsaren. Men vi fortsätter att korsfästa honom. Vi låter honom återigen dö den förnedrande döden på ett kors. Vi vet att om vi varit otacksamma gentemot någon som gjort oss med, så måste vi först av allt försona oss med den vi förolämpat. Därför ber vi denna rosenkransbön medan vi tänker på Jesu död, på våra synder och ber honom om förlåtelse. Den första smärtan. Simon uttalar profetian att ett smärtans värld ska genomborra Marias hjärta. Fader vår som är i himmelen, helgat vare ditt namn. Tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som i himmelen, så på jorden. Vårt dagliga bröd, ge oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som vi förlåter den skyldiga Herre. Och led oss till frestelsen, utan frälst oss från onda. Och hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig.
Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Jesus Jesus. Och hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Jesus Jesus. Heliga Maria, Hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Jesus Jesus. Heliga Maria, Hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Jesus Jesus. Heliga Maria, Hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Jesus Jesus. Barmhärtighetens moder, påminn vårt hjärta om det Jesus vi utstått under sitt lidande. Andra smärtan, flykten till Egypten. Fader vår, som är i himmel, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja, såsom i himmelen, så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, förlåt oss våra skulder, så som om vi förlåta denna skyldiga är, och inled oss inte i frestelse, utan fräls oss från ondo annat. Hälsad Maria, förlåt oss, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Jesus Kristus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Jesus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Jesus Kristus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Jesus Kristus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Jesus Kristus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Jesus Kristus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Barmhärtighetens moder, påminn vårt hjärta om det Jesus vi utstått under sitt lidande. Den tredje smärtan, Jesu försvinnande i templet. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja såsom i himmelen så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, såsom vi förlåta denna skyldiga är. Och giv oss inte i frestelse, utan fräls oss från ondo. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Jesus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Jesus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor,
välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i dödsstunden. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i dödsstunden. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i dödsstunden. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i dödsstunden. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i dödsstunden. Amen. Barmhärtighetens moder, påminn vårt hjärta om det Jesus fick utstå under sitt lidande. Den fjärde smärtan, Maria möter sin korsbärande son. Fader vår som är i himlen, helgat var ditt namn, tillkommer ditt rike, sker din vilja, såsom i himlen, så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, såsom om vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt fruktkött Jesus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt fruktkött Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt fruktkött Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt fruktkött Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt fruktkött Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt fruktkött Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt fruktkött Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Barmhärtighetens moder, påminn vårt hjärta om det Jesus vi utstår under sitt lidande. Den femte smärtan, Maria står vid korset. Fader vår som är i himmelen, helgat vare ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja såsom i himmelen så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, såsom vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss i frestelse, utan fräls oss från ondo. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och
välsignad är Jesu Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår stund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Jesu Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår stund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Jesu Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår stund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Jesu Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår stund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är Jesu Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår stund. Amen. Barmhärtighetens moder, påminn vårt hjärta om det Jesus fick utstå under sitt lidande. Den sjätte smärtan, Maria tar emot sin sons döda kropp. Fader vår, som är i himmelen, helgat vare ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja, såsom i himmelen, så på jorden. Vårt dagliga bröd ge oss idag och förlåt oss våra skulder, såsom om vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss inte i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Kristus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Barmhärtighetens moder, påminn vårt hjärta om det Jesus fick utstå under sitt lidande. Den sjunde och sista smärtan, Maria vid Jesu grav. Fader vår som är i himmelen, helgat vare ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja, såsom i himmelen så på jorden. Vårt dagliga bröd ge oss idag, och förlåt oss våra skulder, såsom vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inge oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Jesu Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår stund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är Jesu Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår stund. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad
der Lügner Quino, auch der Signa der Jesus. Kérjük a Mária, kocsi lesz Jézus mondja,
be for us from Cortes in soul, on the Santa Omnus for her, you know the orders of Amen. Well, sing that I do, Matrina Nasodomi, Yen Matferena de Christi Dinande, Lebri Volmode, Tene